Ska se om allting funkar, om det fortfarande krånglar. Hello, hello! Welcome to Roberto! Verkar det vara igång? Man kan köpa bok. Jag behöver stolar. Jag har inga stolar. Jag har bara pallar runt mitt bord. Såhär, 6 stycken IKEA-pallar. Nej, alltså stol till ett bord. Vanliga stolar pratar jag om. Köksstolar. Nej, tydligen inte. Ja, det handlar om morsan idag. Typ såhär Converse. Tjena Sebastian. Vad gör du? Du kan köpa såna här, du måste vara lite schysst. Köp såna här burn cancer doftljus. Ja. Har de en sån där katt i här, då vill jag ha en sån. Nej, fan. Tjena Caroline. Ja, bara vänta på lite folk. Vi drar igång och spelar lite. Är det så, Robert? Ska vi spela? Yes. Hoppas allt är bra med dig, Caroline. Vad ska vi spela? Ja, Karo, det är jättebra. Bra, Stekel, det går bara bra tycker jag. Ja, det var ett tag. Det var ett tag sen, Karo. Ja, Karo, Caroline, det är klart jag kan komma hälsa på i vara någon gång. Det var helt fel. Det skulle... Så du skulle sagt... Ja. Det skulle vara kul, skulle du ha sagt, Bobban. Nej, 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 det är länge sedan jag gick på bara folk. Länge sedan. 770. Ja. Nej, men... Det är en TV. Vad gör du nu då? Ja, nu, det är nu du anmäler dig till tävlingen och så. Nästa vecka blir lite svårt, Karo, tyvärr. Mitt förnamn, vad heter jag? Jag vet inte själv. Heter inte dig själv, lilla du? Jag vet inte vad du heter. Du är anonym. Alltså, din... Jag måste ha någon rim. Ja, det tror jag säkert de kör för. Jag måste ha rim. Jag är på praktik. På en datafirma, bland annat. Den hjälpte till i kyrkan här i Kumla. Ha det jättebra, Karo. Lycka till med pluggandet. Finns det hoppet i vanliga jävla exemplar? Nu blir det jobbigt, eller? Alla kör. Vad finns den inte på vanlig för? Alltså, vad finns den inte i vanlig DVD för? Jag letar efter. The Hobbit.
Men det finns bara i Blu-ray. Just nu så tror jag att vi kommer bli pers. Den här gången, just nu. Men det kan ju komma in fler. Se. Vad har jag för motivering då? Jag vet inte, det är ju inte jag som ska ha typ en fucking tvättmaskin. Det är faktiskt du som behöver en tvättmaskin, Björn. Sant. Lej, om du vinner. Nej, om jag vinner, ge mig tvättmaskinen. Eller om du vinner. Åh, oh, shit. Tjena, Eve. Vi är nog fyra stycken som kommer spela nu i säcken. Ja, nu blir det jobbiga lätt. Bara av någon som inte vet vem det är. Alla kläder kommer att bli nu har jag varit ja, du är jättebra. Fesiga lite, nu har jag varit snäll. Motivering, det där är inte motivering. Nej, motiveringen är väl varför du ska få det. Men då måste man ju antingen... Gibbs, ska jag mörda dig? Yes, det är Björn ifrån Kumla. Vadå? Tjena Jakob, hoppas allt är lugnt. Men motiveringen måste ju vara någonting med typ... Jag ska ha de här grejerna för att jag är en snäll människa eller... Säg, du vill skapa världsfredlig. Ja, nej men... Nej men typ liksom att jag, om jag får de här grejerna så kommer jag skänka det gamla jag har till bättre behövande och bla bla. Jävla katt. Slice. Men då ska du skänka honom? Ja. Alltså kan du ju fan i allting? Du gör mig huvud på riktigt. Om ni undrar så är det Björn som bråkar med sin katt. Det var som katten. Ungefär som vanligt. Ja, Steckel hälsa Björn. Steckel, Sebastian. Vem är det? Vem är det? Han har ju varit med på tryckeriet och jobbat. Han vet vem du är i alla fall. Jag skulle vilja ge Leif, vem är det? Till Björn. Leif! Emily, är hon här eller? Ja. Vem är det? Försvann hon? Läs på Facebook. Ja, Steckel hälsar till dig också, Emily. Ah, han hör dig. Ja, det är han, Sebbe. Ja men hej där, Robert. Jag sa ju det. Sebastian Steckel sa jag. Ja. Om jag skulle vinna skulle jag ge tvättmaskinen till dig. Ja, lätt. Jag skriver det som motivering. Absolut. Men vinner skulle jag ge bort tvättmaskinen till min vän. Han behöver verkligen tvätta sina. Man ska ju ta lite så här billigare grejer. Och då ska man skriva så här: jag kommer inte ha råd att köpa julklappar i år. Så om jag vinner här så kommer jag kunna ge alla mina nära och kära julklappar. Sant. Men då kan man inte ta typ en tv och grejer, utan då får man ju ta lite mer kanske mer realistiska grejer, typ ett spel och sen typ någon bok och sen lite sådana grejer. Jag vill bara inte ta en tv. Nej, men om jag hade pengar hade jag köpt en 65-tums tv till. Går inte riktigt hem kanske. Ja, det gör nog inte det va? Nej, jag tror inte det. Men tv till mig. Loggar du in Emil eller? Jaha. Jaha, måste man ju dö för att kunna spela. Nej, men jag sa ju att jag inte vet hur jag mår. Ja, det alltså, kanske så... behöver... Det är bara du som kan veta hur du mår. Det är ingen ja. Annan. Jo då. Tänk om jag är mitt i ett game och så behöver jag springa iväg. Då springer du där, då springer du. Ja, hur svårt är det? Jo då, Säkel. De vet att de är med på streamen. Det vet de. Det är bara att de tänker inte på det. Det är liksom... Det är ju mest pinsamt för dig, för folk inser ju vilka jävla puckon du umgås med, Bobba. Sant. Du är då du som förlorar på det.
Det är de som liksom bara, är Robert lika galen han eller? Eller är han galare? Det är nog så. Ja, Jakob, jo, allt är bra med mig alltså. Det var ett tag sedan jag var i kyrkan dock. Jag är inte så morgonpigg. Om du börjar jobba hos mig, kommer du till kyrkan varje dag? Får jag bra lön? Ja. Får du väl? Får samma lön som mig? Nice. Ja. Hade inte varit fel. Nej, menar du? Får jag mer än vad jag får nu? Ja. Vad sa du? Om jag gör det? Vad du med? Eller va? Nej, alltså här på CD-on så har de till och med en specifik grej som heter streaming. Okej. Okay. De säljer typ lite webbkameror och typ... vad var det med? Webbkameror och sen typ några mikrofoner och grejer. Jag kanske borde gå in och vara med i den där grejset. Okej, nu, stekpanna! Ska vi se. Oskar ska komma in också. Men hur många tror du inte kommer liksom att vara med i den här jävla tävlingen? Alltså det kommer ju vara... 67 miljarder människor. Hallå. Tjena Oskar, läget? Okej, jag behöver stekpanna. Jag behöver höja dig lite, Oskar. Det får du jättegärna göra. Brorsan får fett och jag behöver sänka. Ja, slå till honom riktigt hårt. Sänk dig även. Där. Då är det bara lik kvar då. Det låter som att han är i ett badkar. Oskar, säg något du. Låter det som att jag är i ett badkar? Ja. Men vad tråkigt. Jag behöver inte vara badkar. Men det är ju roligt att du tar med oss när du badar liksom. Ja, klart, vi ska ta med dig. Nej, Stekel, du förstår att i mina lurar är de jättehöga. Men tanken är att de ska vara lite mindre ute i streamen. Ja, det är någon som får en jävla hostattack här. Tjena Smurf. Just nu tror jag det kommer vara fullt för Lee ska nog vara med. Men du kan säkert vara med senare. Nej. Jo, jag tänkte det. Ja, det är helt galet. Alltså, vad ska man mer köpa? Jag har en stekpanna och en barnplatta. Jag måste ha... Alla, ög och spelar. Ja. Tjena Thomas. Vet du se att du är inne? Jag hör inte. Hör inte mig? Vet du se att du är inne? Välkommen in. Ja. Ja, jag sitter och dricker Volvo Rin här för fullt. Ja, tjena. Tacka. Volvo Rin grabb. Ja, nu är det min... Sponsrad eller? Nej. Vad sa du, Emily? Sponsored by... Shhh... Ja, det hade varit något. Kanske borde du skicka iväg ett mail till dem. Du måste ju försöka få så många du kan. Ja. Kolla om du kan bli sponsrad av Estrella typ. Alltså jag skulle kunna kolla med farsan om de han jag skulle kunna kolla med de farsan levererar till. Det skulle inte vara helt omöjligt att lösa tror jag. Nej precis, och sen kan du bli sponsrad och sen kan du ha giveaways med chips bara. Ah, vad fan. Som 200 december får du en låda chips. Ja, det skulle vara nice. Boban Marabou. Fast Marabou ger inte ut.
Nej, de ger bara till de som jobbar där. Tjena syran, gött att se dig inne. Vi hoppas att du har det gött. Stannar mer än 2 minuter. Det är det han ville säga egentligen. Ja, typ. Har Nova lyckats somna ändå, Karo? Om ni som undrar vem Nova är, så är det min systerdotter. Nej, det fattar vi inte, Bobba. Ja, men du vet ju det, Emily. Ja, men du säger min syster kommer in på streamet. Och sen bara, Karo, sover Nova? Då lär man ju fatta att det är ens barn. Blev jag just idiotförklarad av Emily? Ja, jag beklagar. Och jag kan inte liksom släma henne tillbaka, Bobba. Det är hårt. Ibland lyckas hon. Det där var lite så här once in a lifetime, du vet. Det kommer aldrig hända igen. Nej. Det är bra att du erkänner dig i alla fall. Spam. Nej, jag bjuder på den, Emily. Ja, det kostar gratis. Ja. Jag tänker liksom om man överdriver så kommer de ju så här typ ta bort dig direkt om din, ja, om din kasse varukorg är värd typ så här 67 000, då kommer de att säga bara nope. Så det är liksom så jävla unlegit om någon typ en sån vinner. Ja, ni tycker sedan då att vi ska underhålla henne. Frågan är ju då hur man gör det. Ja, är hon en sån här jag är släkt med henne. Det är därför jag vet att det kommer bli svårt. Jag vet. Man diskuterar go-kart-race. Alltså nu ska du bara vara tyst. Nu kan jag inte riktigt follower här. En mobiltelefon. Vi behöver inte gå in djupare på det där med go-karten. Jo, alltså nu känner jag verkligen att jag hänger inte med här alls. Vad är det med go-kart-grejen som är så rolig? Det är inget roligt alls. Var beredd på att acceptera nu, hörni. Ja, vi har koll på det, Bobba. Bra, det har jag med. Ja, bra. Ja. Bobba försöker slingra sig ur. Ja, han är som en liten orm, den där Robert. Borde bli kallad ormen istället för Bobban, det hör ju jag det. Jo du, visst är Robert. Hepatit svamp. Finns det i min stan? Okej, min motivering. Vill ni se kycklingdansen? Nej, sedan. Nej, Steckel. Ni vill inte höra om godkarten. Jo, kom igen. Nej. Det blir ingen kycklingdans alltså. Det är nu du drar den här liksom. Om någon donerar $10 då. Ja. Det är spännande. Det är kycklingdans. Så har ju typ jättemånga tjejer så här. För varje $10 som doneras så gör jag en squat. Har du sett sådana tjejer? Ja. De kallas ju för, ja, något annat. Inte så fint ord, men det är ganska troll. Åh jäklar, vilket dåligt det de gör. Men godkarten då? Vad ska man säga? Vi var i Göteborg med familjen. Jag och syrran och brorsan tävlade i go-kart mot varandra. Hela slutade ju då med att syrran vann då nästa lopp. Och Bobban och hans bror blev nästan kickade från arenan. Ja. Varför det? Ni blev så arga. Ja, typ. Titta, nu blev Karo glad. Nu bara, ja, nej, men absolut. Det är, alltså, alla kan ju inte vara proffs. Jag håller med dig, Robert. Nej. Jag gillar inte att förlora. Nej, och då har du valt ett spel där man typ förlorar 90% av gången när man spelar det. Ja. Ja, jag gillar inte att förlora, men LOL är kul. Men så är det. Liksom... Ja, okej. Ja.
Alltså sedan seriöst, nej. Nej, det finns ett monopol Pokémon. Va? Vart? Vart då? Vart? Och om du går in på leksaker. Alltså det, vad kostar det? Det kostar 424 spänn. Det är nästan värt att spara pengar till att köpa dem utan. Vart då? Pokémon, vart? Jag ser det inte. Monopol Pokémon. Där, brädspel. Gotta catch em all in Pokémon Monopol. Jag vill inte ha den där uppe. Men du verkar inte ha någon som har köpt eller recenserat innan, så jag vet inte. Tjena Vickan! Tjena Moa! Tjena, hoppas allt är bra! Nej men, tja bloggen! Hallå! Det är ungefär så det låter. Nej, alltså, det är ganska chill, Sebastian. Hur du säger gött, som du alltid säger annars. Vad gör du, Mikael, för kul? Börjar! Nu börjar vi! Se, vad är de för något? Det är en... Okej, de har mycket AP. Diana, är hon AP? Ja, det är AP va? Ja. Shogat. AP. Okej. De har bara en AD alltså. Det kan man ju se. Nej, jag har det. Det är ingen bråttom. Alltså du Mikael, vad är det för film du kollar på då? Ja, är det inte tal om ringen så är det inte värt att nämna att man kollar på film. Inte ens om det är hoppet. Nej, för jag var så jävla dålig. Ja men, och ändå var ni på premiären. Ja men då trodde man ju nu skulle vara bra. Alltså... Vad tyst du är, Oskar. Mm. Varför då? Klädde ut er och hade... Det är inget att säga, Oskar. Vi pratar på. Vi pratar så bra själva, så det gör inget. Ja, jag tänker så här att The Hobbit... Det är ungefär som att tro att man ska få en 250 grams marabou och chokladkaka. Och i själva verket så får man en som bara är 50 gram. Det är lite så där. Vilken skön inställning där alltså. Tror att det blir skitbra så bara nej, nej det blev det inte. Hoppa in Emily, hoppa in, det blir kul. Hon dör ju. Den där dör i alla fall. Wow, kom igen då Robert. Nej, backa, du död. Men att jag kommer att hjälpa dig eller? Nu är jag död. Oh my god. Jag fick en. Reportis Morgana för AFK. Nej, jag kommer! Ja, min bästa vän. Jag har ett väldigt dåligt lag kan jag säga. Det är liksom ingen. De bara går lite Li. Äldre. Li och Emily. Nu kör vi, nu är det... Jag råkar sälja min bästa vän. Nej. Jag trodde att jag var din bästa vän. För 500 spänn. Ja. Fast jag får ju inte 500 spänn för dig, Oskar. Men du vet inte, du har aldrig sålt mig. Vi får starta en affärsidé där, du och jag. Ja, visst. Exkludande. Yes. Egentligen ska du bara egentligen vara honom, du är smart. Ja. Då ska du ju bara sälja andelar av Oskar. Det är faktiskt... Ja, sant. Någon som kanske vill ha hans lilltå. Vi kan få ett smakprov. Nej, alltså nu snackar du delar, jag snackar om andelar va? Det är ju inte riktigt samma grej. Nej, det där var idiotiskt. De är ju mest bara på pappret.
Då kan man sen säga att man äger en sån här procent. Okej. Ja, Mikael, du ser på Hunger Games så. Alltså. Nice. Jag har bara sett första delen av den. Sen somnade jag. Somna va? Vem? Det är någon här innan. Mitt lag. Ja, jag är här. Ja, ett... Jag kom precis tillbaka. Är det så? Nej. Okay. Min bästa vän. Lite sent efter Emily. Ja, men jag hade inte samtidigt som dig. Nej, just därför låter det jättekonstigt. Nej, men jag brukar sjunga samtidigt som Robert. Emily, du kan hila dig själv, vet du? Nej, det vet man inte. Vem är hon ens? Och vem är du själv? Nej. Alltså det går så där, Mickan. Så där. Ja. Hallå, mitt lag. Ja. Men vad är det, Björn? Jag gick ju in. Jag sa nu kör vi och ni bara nej. Nej. Ja, härligt. Ja, han avslutade ute. Han hade dött annars. Ja, det var en bra ulti. Jag var liksom precis på väg att hoppa in på dem. Ja. Hoppa. Dum. Seriöst. Ja, seriöst. Nej. Hopping. Ja. Dör. Jag dog. Hit. Vad är nu då som är fel? Nej. Jo. Vadå för lampa? Så ni kan få sina ljusa idéer. Mr. Shugato! Making them damage. Det är lugnt. Du har en heal här bak. Lugnt, jag har 70 HP. Akta dig. Det gick bra det där. Jag har ju healer här framme. Va? Nej, men du är ju healer. Healer ju med en spell. Gives du lite i vägen där. Kolla där, åh vilken poke han gör. Nej, ner. Gips. Hopp ner. Alltså, den där katten. Jag börjar bli trött för att han, vad heter det, hoppar upp på datorn. Det är så. Ingenting mot han sitter där. Men, wow. Den där killen, han är... Fan, killa. Emily, varför lägger du ulti för? Nej, men när han skulle hoppa upp på datorn en annan gång så facetar man och så landar han i grafikkortet. Nej. Att det är nog inte så bra att han håller på med det där. Ah, shit, alltså döda honom då! Nej. Nej, ja, men vadå? Jag har inget där. Nej, det är så tråkigt. Men går den här någonting, guys? Ska jag bygga nu då? Ja? Kolla igen. Nej.
Var det Wullybjörnen? Ja, jag kommer. Ja, fastnade i och kollade lite grejer. Vadå, så du menar att det var inte glasklart på? Nej. Varför har du ont i mig? Du kan inte säga jag vet inte till allting hela. Jag råkar trycka på den istället för min D. Ja, det är, då vet du ju varför du la den. God. Ja, du skulle inte flippat. Sorry. Gör, varför står du där för? Dör på dig. Chilla lite, du verkar klara så bra ändå. Han har lagt en tomma där inne. Alltså, det där gick inte så bra. Här har vi support Velkos. Support Velkos. Ja, det har ju gått den där. Det är bara support som går den där. Ja, okej, jag är support. Det finns ju ingen anledning att gå Twin Shadow annars. Om man inte är support, eller? Det är jobbigt i slowen. Ja, är det därför? Vi hinner i kapp och döda dem. Jag tycker jag har varit lite väl tyst i chatten. Var sociala. Ja, du började spela på riktigt. Bobban tror han kan diva dem. Nej. Alltså, jag försökte rädda er andra så om du... Ser du hur hon dör? There's no need to try to save us, my friend. Ja, men det tar vi, hörni. Vad är nu? Ja, Rull. Bunch I ever seen, man. Ja, hon är ju lite jobbig. Den gärna är jobbig, ja. Ah, jag dör ju! Karma där hade ju väldigt lite HP. Ja, det var ju det. Det där var inte bra. Nej, okej. Okay. Sorry. Ja, jag ber så hemskt mycket om ursäkt om det inte var bra, men... Det inte jag så mycket. Åh, herregud alltså. Var är du någonstans? Ja. Vart är du någonstans, gubbe? Jag vill ha min lampa. Ja, hur länge har du gått på? Ja, vi fastnade på ett annat ställe också på vägen hem. Det går ut i streamen. Jag till och med pausa musiken. Är han lite PP nu? Ah, vad gör du, Li? Okej, du får flinga vem du vill, men inte han! Okej!
Ja, en taklampa. En taklampa? Men det är inget ljus. Pappa, det är inget att jorden funkar. Kommer det där? Funkar den du har? Nej. Behöver du bara köpa en ständig glödlampa? Ja. Det kommer med ålder. Det är bara lite runkljud. Vi är liksom ingen push. Nej. Den vita. Ja. Någon låter en clairvoyance eller något. En lampa och en lampskärm. Facebook har tydligen märkt att jag sänder live. Du gör en målgrupp. Vad trevligt. Det är för att du sänder live så pass ofta. Nej. Jag har sänt live 2 gånger och de vill göra en målgrupp. Känsla, pappa bara. Ja, är du fint? Nej. Jo, obviously. Nej, men det är så. Ja, köp en starkare lampa bara. Nej, men det är det vi ska göra. Men alltså lampans effekt på lampan. Ja, men det är inte en ny armatur, utan den lampan. Det är det vi ska göra samtidigt som vi köper en ny lampa. Du ska tydligen Facebook berätta att jag sänder live. Vad trevligt. Ja, de ska tydligen uppmana mina vänner att jag sänder live nu. Har jag vänner? Nej. Det är något nytt. Diana kommer gå på dig. Han flashar ju. Men jag behövde ändå gå bio och handla, så det var okej. Ja. Åh, du Oskar. Nej, det är lugnt. Hon kommer gå på mig. Jag dör, det är lugnt. Eller? Jag ultade dig, Bobba. Jag vet, jag såg det. Det var det som gjorde att jag överlevde. Annars hade jag dött. Ja, men jag dog. Jag försökte göra bara så mycket skada som möjligt. Nej. Ja, den dör. Och jag fick ingen assist på den. Tjena, Mickan. Tjenare. Är allt bra med dig ikväll, eller? Är det gött eller? Här är det gött. Sitter och streamar lite. Spelar lite League och Legend. Vad har ni gjort i kväll? Ja, det är nice. Har inte vi, grabbar. Nej, men det är nice. Det har jag. Men ibland så vill ni ha. Oj. Jag fattar aldrig killar. De är född ur en fitta. Ursäkta mitt upplevelse. Ja. De är född men, ur en fitta. Ändå vill de tillbaka in. Ja. Jag förstår inte heller det där. Alltså. Jag bara väntar på det där. Ja. Suck. Alltså, alla vill ju inte in där. Tyvärr. Ni har ju fel. Nej, det finns ju de som tänker på andra karlar. Du känner att ni drar alla över en kammare, det är inte rätt. Nej, men det finns de som inte inte gillar det kvinnliga könet. Ja. Men de är fortfarande inne i tål. Nej, alltså de som, inte gillar kvinnor, de heter kvinnohatare, eller? Nej. Okej. Den var ju faktiskt lite rolig. Ult? Nej. Ja, jag ultar dig. Nej. Var inte riktigt det jag menar. Men kör då, jättebamsen. Ja, då kör nu när jag bara flyger in här. Oho! Det här vill vi inte bråka med. Jo. Ja, det kan vi. Nu kommer Ulti. Fortsa. Låt supporten vara kvar. Men vadå, flashar du ut? Ja, nej. Ja, var det lite folk inne och kollade. Ja, det är fortfarande barn, jag vet.
Sånt så. Folk har ju fri. Tänkte ni tanka det där eller? Ja, nej. Ja, tänkte vi göra. Tänker du gå ett Rage's Ghostblade nu? Jag vet inte, Ginsos. Man läser som en rekommender. Men vad fan ska jag göra på? Nej, det har inte kommit någon på. Du får ringa dit och fråga. Ah, Leroy! Hon ringde för täljaren förut. Bra jobbat, Björnpressen. Synd bara att du dog. Hon hade dött. Hon hade dött. Jag tror hon hade dött om du inte hade flingat henne, för då hade hon gått rakt in i den där. I, Q, Emily! Q! E! Död honom! Nej, pappa, det är min Q. Wow, du borde ha dödat honom. Oj, det vet jag andra som också gör ibland. Har Emily blivit någon sån här tolkare nu? Bara misstolkar allt. Emily 15 igen. Den ni hör just nu i streamen, det är Mattias Nylander. Och vill ni höra mer av honom så är det bara gå in på min Twitch-kanal och klicka på hans Spotify-link som finns. Eller bara för. Det går det med. Man måste gå in på Bobbans Twitch-kanal och hit follow och sen gå in på hans link. Och sen, ja. Måste... Bobban gör ju reklam. Reklam-Bobban. Ja, men verkligen. Jag är stolt över dem. Nej, jag hoppas seriöst är Minion. Har ju också känslor då. Jag tänkte fokusera tornet, ja. Det är lite lättare att fighta som de inte har där, kan man ju säga. Hur kan det vara sant? Död. Kommer det gärna, hon är stundad. Klippa! Emily, tryck bara i och slå på tornet. Tjena Egon! Allt bra med dig? Slå bara på tornet, Emily. Det är du som gör fett mycket damage. GG, hörni. Ja, ah, det där gick ju bra. Easy peasy lemon squeezy. Easy game is life. Grattis. Ja, absolut. Jag vill fortfarande veta vad jag fick i mystery. Men det vet man ju. Nej, jag fick inte upp något. Nej, men du fick ju ingen mystery. Nej, enligt honom så fick han annat. Vem är honom? Felix. Men han ljuger. Jo, det måste han ju. Hammerhall, Hammerfall släppte. Ja, jag tror det är fullt med kan. Nej, det är inte. Kan inte du vara med, Björn? Nej, alltså har ni en annan som spelar istället så är det helt okej för mig. Bara lämna. Jag är ju snäll. Jag försöker vara good guy här, Bobba. Men det klär inte dig. Nej, jag vet. Det är för jag sitter naken. Oh, tjena Helena. Du ska öppna en... kista. Ja, precis. Vill ni vara med på kistan så donera 5 kronor. Så blir det ner. Giveaway. Nej, jag har inte öppnat den. Du säger till. Till. Vadå säger till? Han sa till, öppna. Har du öppnat, Li? Nej, inte Bobban. Han luras. Ja. Bobban kan egentligen inte öppna den. Jag fick MMA-tari. Jag fick... jag fick Bandit Sivir, fick jag. Ja, det är... Torik. Alltså... Torik. Emerald Torik är ju ett jättesnyggt
Ja, vi har en plats kvar förresten, Mikael, om du vill vara med. Där, Oscar ska inte vara med. Jaha. Ska inte du heller vara med, Emily? Va? Emily? Och inte du heller? Ska inte du heller vara med, Li? Nu är det ju jättetomt. Gör man ändå kistor? Vet du i huvudet om du gör det? Nu ska vi inte vara såna. Nu ska vi inte vara såna, Bobban. Är det någon som är missförgiftad? Om hon är dum i huvudet får hon öppna kistor för vem? Var inte jag då? Bobban, var inte jag då? Hur mycket? Vadå Björn, vad menar du? Jag vet inte, jag har ju bara köpt jättemycket saker på Steam. På ett specifikt spel. Ja, du är också ganska dum i huvudet. Superkorkad. Där, nu kan vi köpa ett på fem. Va? Vad sa du, Li? Hur mycket skin kan du köpa nu, sa du? Lel. Så mycket skin. Ja. Det var bara, jag har en fråga. Ja. Hur kan en mindre TV var dyrare än en större TV? Rulla på vad den mindre innehåller. Alltså vad den har några alltså speciella... Det är exakt samma modell, bara att den ena är 5 tum mindre. Det vet jag inte. Det är väl för att de vill att du ska köpa den stora, förmodligen. Ja, men varför skulle de vilja det? Den är ju jävla dyr den här, va? Men fan, plusar 23 000 för en fucking TV. Inte jag. Nej, inte jag heller. Yes, Mikael, det är bara att se till att du loggar in så bjuder jag in dig. Bara bjuder in folk överallt. Okej, nu är det där. 8258. Du kan ge mig Echo-skinnet. Nej, inte snäll. Vet ni, jag det är då Bobban säger, ja, kom hit. Jag är glada. Ska du vara med och spela Emil, eller? Nej. Men jag har ju accepterat, vad är du inte sen? Men Emily, du är där, det vet jag, Björn. Jo, Emily är som en person. Ja, där lätt, har vi kan mycket. Berätta hur jag ska göra, så gör jag. Hur ska jag göra? Ja, vart hittar man den egentligen? Ja, vart fan är shoppen? Det står en där uppe i. Ja, och sen då? Jag vill fortfarande ha det här skinnet. Temporary unavailable står det. Jag kan inte gifta nu. Ja, kan du gifta? Det är bara konstigt för mig. Tjena, Veronica! Vi kan du få sänka. Ja. Du behövde inte se om det var du som hoppade in, jag visste det. Du är kuk! Tack! Alltså, jag behöver... Jag har 152... Jag har 152 i RP. Fick jag. Tjena det. Du fick Warwick. Yes, det är klart att du fick platskade. Feral Warwick. Drogs dina RP? Japp. Vad sa du att det hette? Feral Warwick. Ja, jag har det. Ja, Emmy Rudgarren. Va? Rudgarren. Ja,
Hur är läget då, Veronica? Roligt att du tittar in! Vem? Ja, vad vill du, Li? Det här gör jag. Det köper jag här. Jag vill... Hextech, sådär. Jag sitter och funderar på om det är värt att köpa skin. Jag har 20 stycken hextech-lådor nu. Bara det är bara bra med mig, Veronica. Han börjar tagga in för DreamHack. Yeah, I do that. Det är så vår band, DreamHack. Ja. Rumhack-bobban. Okej, jag behöver 1198 RP. Vad får jag donera? Härligt. Hur många ungar har du nu då? Oj, oj, oj. Hon håller på att natta ungar. Ja. Därav att jag frågar. Hon jobbar som producent typ. Producerar bara ungar hela dagarna. Jag tänkte skämta och bara Bobban håller runt. Wow! Ja! Jag fick ett skin! Jag fick ett skin! Jag fick det skinnet jag ville ha! Echo, Echo, Project Echo! Jävlar du! Nu håller Bobban på det här. Yeah, hej! Hej Kade! Jag dör och Li! Vi kör eller? Bobban, du kör nu! Ska vi köra eller? Och få någon annan Echo, Bobban vill byta till Echo nu! Byt inte någon! Nej, jo! Om man får Echo så ska man inte byta! Nej, man ska helst rerolla honom. Alltså jag kommer få så Echo. Jag kommer få så damp på dig då, Kad, om du gör det. Kad, om du får Echo då ska du rerolla bort Echo. Jaha, jag vet inte problem. Alltså Kad. Ja. Jag kommer kasta ner dig i fail då. Ingen fara, vi kommer ju high-five. Mikael. Mikael, hur fan där? Nej, det är hon. Mikael! Va? Vad gör du? Kom igen! Åh, varför kan det inte vara fredag nu? Eller hur? Svarta Kadde fredag! What up? Hej Kadde! Eller Kadde, kommer du till DreamHack? Det är Kaddes mix som låter. Kadde! Kadde, kommer du till DreamHack eller? Jag kommer på fredag, ja. Ja, då får jag födelsedagspresent av Kadde i år också. Va? Kommer du, Kadde? Jag kommer. Absolut. Nice. Veronica, jag är i din på då och då. Inte jättemycket dock. Just nu så är jag och har praktik på ett dataföretag. Vi kommer sitta i, vad är det, C va? C20, någonting. Inga problem, jag hittar ju. Det bör nog vara ganska lätt. Absolut. Eller... Det låter som att du är på en grillfest. Det är han som är på grillen då eller? Därför han blir svart. Det är nu Kadde bara, ja, då är det skämt om min hudfärg, gör det. Ja, jag känner mig välkommen här i Skimålandet. Alltså fyra ungar, det är nice Veronica. Det är fan bra avdatt. Får man inte mer barnbidrag? Om inte min mikrofon hade varit så jävla extra. Kadde, köp ny på fredag. Jag ska göra det. Det är därför jag lägger på fredag. Echo! Reroll! Nej! Lätt. Är det någon som vill ha den här killen eller? Nej. Okej, ska du vara den Emily eller? Åh, Emily! Ja? Ska du vara hon? Jag har ju tryckt på att jag vill byta med. Nej, det har du inte. Jag vill ha den. Men varför får du inte Zerra? Jag har Zerra. Du var inte tryckt Emily. Jo, nu gjorde du det. Jag har Zerra. Men jag kan inte rerolla. Nej, men jag har Zerra. Ja, men vill du rerolla? Nej.
Jag kan inte rerolla. AD. AD tänker den här alltså. Nej, AP. AP. Två stycken kister har jag. Nej. Nej, den här är inte AP. Jo. Det står det AD. Det. Nej, det är den inte. Nej. Alla hennes abilities gör AP-skada. Nej, nu hann jag inte byta. Nej, men det är okej. Alltså, jag har 21. Asså du, Veronica. Så det är bara att ligga in när man ligger på topp, alltså. Good. Ja, du lär ju inte bobban aldrig vara på topp. Oh, nu börjar hon street. Oh, bam! Kicka in bobban! Bam! Men du vet, Emily, jag spar mig. Jag spar det bästa, du vet. Till vadå? Ja. Till den som är värd att få det extra. Nu är jag väldigt nyfiken på vad du spar dig till. Ja. Nu undrar jag bara, till vad? Ja. Till den där lilla special edition grejen jag kommer träffa. Oj. När ska du träffa henne? Alltså det är barnverkstaden stängd nu, Veronica. Har du ett datum, Bobba, frågar jag? På? När du ska träffa flickan. Nej. Det kommer när det kommer. Datumet, jag tänkte det datumet du ska träffa henne. Kan inte vi ses då? Ja, jag dissar den människan. Nej. Ja, jag dissar människan för dig alltså. Ja, lätt. Alla dagar i veckan. Underbar. Se, de har... AD, framförallt. Jag tror jag har fel runa. Om sanningen ska fram. Börjar vi med en gauntlet då. Iceborne gauntlet. Okej, okay. Vem är den här? Björn. Ja. Är han mummu, AD eller AP? Ja, då har jag fel runa. Ja, jag ser det. Men det är okej. Okay. Du gör ont när du slår på honom. Vad gör du annars då, Veronica? När du inte lägger barn och... När du inte lägger barn. Då tar hon hand om barn. Ja, yeah, det är lite så jag också känner. Det är också helt efterblivet. De har en som heter Coconut Passion. Och så har de en till som heter Coconut Passion. Och de kostar olika mycket. Det är ju efterblivet. Alltså, har du börjat bli gråhårig, Veronica? Det är inte bra. Vill ni veta en pinsam det grej? Det vet jag en till. Ja, jag har ett hårstrå på i skägget som är vitt. Rakar inte. Sparar det för alltid. Nej, jag rakar bort allt förutom det. Ja, det är värt. Hallå, Kade. Kadarali. Det är Kade, vem är du? Kadaffi. Ja. Visst är det fest. Oh. Ska vi checka? Jag vet att Janna är en av de champs som har störst win ratio i hela spelet. Okej. Okay. Alltså i vanliga matcher. Rune, varför? Hon är så jävla bra. Och man kan tjena, Emily! Vad gör du ikväll? Spela med dig. Ja, det är lite jobbigt med envisa barn, kan jag tänka mig. Kill her! Bra jobbat! Ja, det är Janna OP. Va? Nej. Oh, det är segt var arbetslös. Riktigt segt. Ser du vad, när du är arbetslös? Nej, men Veronica är det till. Det är inte alls bra. Det är ju jävligt brygt. Såg du hur jag liksom... Såg du det där, Kade? Jag såg det där. Ja. Yeah. Det är broken shit. Ta livet. Ta livet, Bobban.
Och så flashar jag förbi det. Snyggt. Wow. Alltså, det är många som är sjuka nu, Emil, alltså. Det är inte bra. Men jag har varit sjuk i en vecka. Ja, nu är det så att allt går inte att bota, Emil. Nej, men det här har ju... Det här... Det jag har fått... Det går att bota, är det du säger? Daha. Ursäkta mig då. Men hemmafru är ju ändå nice, Veronica. Jag får komma hit och laga mat, alltså. Det är chill. Eller hur? Jag har alltid fram emot en hemmafru. Alltså den ultimata hade varit en hemmafru och en gamingbrud, alltså. I ett. Ja, precis. Det är inte det samma sak. En gamingbrud kan ju bara sitta hemma vid datorn. Kan man önska sig en gamingbrud? Det är fint. Man kan önska sig såna här japanska tjejer också som är lika stora som man själv. Går att köpa på typ, vad heter det, AliExpress eller något sånt där. Ha, det är bra att gubben vet vad du är i alla fall. Det är bra för du olika. Nej, man får ju välja på asiat eller asiat. Det är lite så det funkar då. Ah, du, det är dom jag. Det är... Har du livkallar? Alltså jag har faktiskt fått ihop en ganska bra önskelista här, tror jag. Det är bra. Men vet du det, Emily, vilket, hur, vad är det, liksom magsjuk eller är det snora eller vad är det? Det är ju Kaddes mick, han kan inte göra något åt det. Har, Kadde, har inte du en webbkamera med mikrofon i? Bama lava, bama friend. Framför spisen eller tvättmaskinen. Alltså du kan komma hit och ta min... Ja, du kan ta båda och om du vill, alltså det är lugnt. Jäklar, kom på, jag har en tvätt. Jag har också tvätt. Kan jag komma hem till dig och tvätta min tvätt eller? Kan du göra om du vill. Åh, guld! Trodde aldrig du skulle säga ja. Är det bättre nu då? Ja. Nu låter det som att du är fan i micken. Men det är bra. Hellre det här än... Mikrofonen. Jag menar webbkameran. Ja, det låter ju lite... Det låter lite bättre. Ja, det är ju inget... Det är det vi vill undvika, så att det är bra. Det är lugnt, det är okej. Okay. Oh, feber och sånt, det är inte mysigt, Emily. Hoppas det blir bättre snart, alltså. Jag ska kanske hemåt, inte nu till helgen som kommer, men helgen därefter ska jag kanske hemåt en sväng. Kanske vi kan... Till helgen? Nej. Varför inte? För då är jag i Jönköping. Varför det? The dream hack! Jo, jag vet att det är det. Men alltså, döda honom då! What? Han har ulti. Hör du vad han säger eller? Det är något, Kadde. Jag har... Jaha, ja, ja. Men det är ganska vanligt att man har det. Jag dog. Ja. Yeah. Vi hörde det. Jag dog. Ja. Ja, vi är dog. Ja. Fattar ni vad jag är? Men jag dog! Ja! Men vi har fattat det! Nej. Nej, det har vi inte. Vad hände? Han gick och blev en kolbit. Voilà, bror. Vad hände? Ja, ja. Ja, ja, Emily. Om jag kan så kommer jag förbi och ta en sig med dig. Det är inga problem. Jag älskar det, alltså. De
säger liksom att det inte är sant förrän de säger well, då är det sant. Alltså... yes, fick det. Men ha det jättebra, Veronica. Och kul att du kom in lite. Hoppas du kommer in och kollar fler gånger. Om du har Twitch, in och följ mig på Twitch. ShroomsOnDuty. Det var riktigt grymt. De är odödliga. Varför går de på mig för? Tjena Hannes, hoppas allt är bra. Vi spelar League of Legends, gör vi Emelie. League of Legends. Yeah, League of Legends! League of Legends. Legend. Det går bra! Legends. Alltså, bara tyst, Björn. Liga av legender, liksom heter det ju. Jag räddar inte att dö! Jag räddar honom inte. Ja, det tar livet. Allt bra med dig då, Hannes? Absolut. Nej, du anar inte hur dåligt jag mår helt. Bror, jag är död. Vad fan, du kommer dö om du går in. Ja, det vet jag med. Ja, gå inte in. Jo! Jag dog inte! Tjena Jan! Hoppas allt är gött i Dembo. Har vi till Dembo? Bor i chatten och? Nej, så ulti är nice. Det var gött. Jag kommer dö. Ser du din sköld eller? Ni kommer hit, kom hit. Nice. Emily. Vad gör du? Har du struntis, råd inte gå in. Nej, jag dog. Oj, livet kan det. Det var faktiskt jag som gjorde all damage. Ja, du gjorde all damage, men jag räddade er. Ja, men det var du som fick kill. Nej, det var... Jag fick all kills. Ja. Han fick alla tre. Hon. Ja, men jag tänker att det är en han, för att det är en gin. Ah!
Tjena Jakob. Jag hade jävligt bra sån, men du missade det. Tycker att ni som är inne via Facebook eller Twitch eller YouTube kan bjuda in folk hit? Du går alltid in lite för tidigt själv, liksom. Jag känner att jag har lite för mycket guld. Hur mycket har du? 4K. But I don't want you to die, man. Jag fick hem din julklapp. Oh, really? Mm. Är det här att vi måste köpa julklappar till dig nu? Va? Det gör du inte! Kan man aldrig få hit? Men kan han autoattacka då? Tjena Karo, hoppas allt är gött. Nej, det är väl hon i Skype, eller här, Discord, är inte det? Hoppas kom här. Och där är hon. The one and only. Mikael, det enda du behöver göra är att autoattacka så vinner du matchen åt oss. Vad jävla. Har du inte ult så hoppa inte in. Ja, där. Nej. Jag kommer snart dö, jag har ingen mana. Hämta den här. Hej. Jag trodde faktiskt den här gin var en random. Nej. Jo, det trodde jag visste! Ja, men det... Sluta skrik! Nej, du säger nej! Ja, men jag menar nej till att det var en random. Ja, obviously så var det ju någon i våran... här inne. Lol. Det är lite roligt det här. Det går ju ganska bra ändå. Ja, alltså sannolikhet att vi förlorar är ganska liten. Jag fick bilder av mamma. Och de var på mig som barn. Vad är det som händer där? Ja, okej. Janna OP. Ta livet. Jag vill faktiskt dö. Ja, det är K också. Ja, nästan två. De blir inte vara värda någonting när man dödar dem. Men jag lägger ner dig, så jag vill inte fatta. Det har varit ett ganska bra tag. Det är då jag. Jag
Tjenare. Du. Hoppas allt är gött. Amen. Det är bra. Du behöver ju mer, du behöver ju typ ha såhär 16 kol något om du ska köpa ut alla grejer. Kadde på. Kadde går och köpte en trisslott. Alltså för HBM jag kom. Oj, oj, oj. Var det häftigt. Tjenare Åsa. Hur är den här kvällen för dig? Morgon, god middag, god kväll. Ja, men tjena Jimmy. Hej Jimmy. Hallå. Hur är det? Jo då. Gött. Har du slutat spela med din polare nu eller? Ja. Ja, gick det bra då? Jag skulle behövt en grogg eller två. Det är så alltså. Ska inte du jobba imorgon? Jo, jag ska jobba. Imorgon. Det är imorgon. Ja, fan det är lilla gästen. Hej hej Åsa. Vad gör du för kul? Det är flera timmar kvar idag. Fan. Ja, men det är bra att det är okej. Vad gör du för kul? Nej, Åsa. Minna jag. Vad gör du då, Jimmy? Kolla Facebook. Då tycker jag att du kan gå in och dela min live. Dela din live? Yes! Där dog jag nu. Ja, det var min öron. Jag kunde ha räddat dig, Kade, men jag kände att du förtjänade att dö. 8K guld hade jag. Ja. Yeah. Menar du? Ah, det är lugnt Åsa. Vi spelar League of Legends. Wow! Gör vi? Yes. Är ja. Jag trodde det var fyra i rad. Tjena Marcus! Wow, fan vad patetiskt, jag trodde att det var samma spel. Det är som att någon har bjudit in liksom. Bara en till. Vänta nu, är ni döda? Ja. Då kan du med mig. Nej, han är inte med mig. Nej, nu är jag död. Hej, jag klarar mig. Woo, shit. Jag tycker att ni som är inne på Facebook kan ju dela min... Aj, jävlar. Kolla Kadda, han har hur mycket grej som helst. Det är bara på bakom honom. Alltså, strax hemma från jobbet. Du är inne och kollar via telefon när du kör bil, alltså Marcus. Är det så illa? Noll vad mycket jag tar med. Ja. Yeah. Ah, nästan. Är ni döda? Ja, det är Växjöskan som kom fram där. Det är samma sak som nyår. Ja, ah, nyår. Jimmy kvar. Jag vet inte om Jimmy är kvar. Nej, det är han inte. Han kanske hoppar in sen. Ja. Jag vill höra hur han uttalar nyår. Det är inte som heter nyår, det heter nyår. Ja.
fram vad du är. Behöver jag det? Alltså, vi håller ju på så här, Bobba. Du vet att vi gör det av... Vi gillar ju det. På något sätt. Tadde, du... Du dör. Jag hade ingen bostad satt. Och jag dör nu om inte det kommer någon AM där. Upp, båt igen då. Nu dör jag. Ouch. Köpa nu. Vi borde ta och ses någon gång, Åsa, och ta en fika. Var länge sedan nu. Min kassa är värd 14,560 spänn. Mm. Du sa vad då sa du? Vad du värt vad då sa du? Ja, faktiskt, så det börjar bli dags med fika. Hur har du det i veckan? Ja, Bobba, du kan ju säga att du inte kan från Tom. Jag tänkte att skulle komma till det när jag fick veta när hon kunde. Men från torsdag kan jag inte. Då är jag i Jönköping och spelar. Jag kommer ju sända live därifrån också då. Emily, vad gör du där inne? Emily tankar, det är bra. No. Men du frågar vad jag gör. Ja, ja. Tjena Gustav. Så, det är där jag gör. Var det imorgon vi skulle hämta de grejerna? Nej, det var på onsdag. Vad menar du? Marcus har skickat en video. Jag får kolla det sen, Marcus. Vad ska vi komma på middag eller vad sa du? Bobban, man hörde om man vill höra. Yeah. Men middag är nice. Jag sa att ni får gärna kolla på min damage efteråt. Absolut. Åh, jag fick S! Oj, vad oväntat! Ja, men vi kan ju ta det någon gång när jag kommit hem annars, Åsa. Lugnt. Det är ju jättekonstigt att du fick det. Ja, jag fick 68 på den. Oh my. Jag fick också ha. Om du inte släpper taget om jag inte har haten så. Alltså jag är ju rätt sugen på att köpa Leona alltså. Alltså det som har alltså det som har mer än 3 death är loot, säger jag bara. Känner du längre? Jag kommer hem på söndag eftermiddag. Borta, ska du vara med eller? Vi köper det är mat! Nu har jag ätit upp tårtan. Asså, det här är min mest kommenterade live hittills tydligen. Björn!
Yes, det är klart vi hörs på sms. Eller på messenger eller någonting. Och så, så har vi en fika. Om jag ber mormor pengar till dig till så. En pizza till dig och en pizza till mig. Kan du komma hit på pizza? Då kan du inte gå själv. Nej, men jag tänkte då får du en pizza av mig. Vad är din? Vad sa du? Vad är det här? Man kan använda det till att uppgradera, vad heter det, såna S-grejer och sånt där. Nej. Det står ju GameStop, Forge 10 stycken för att få Hextech Annie. Ja. Ja, det är jättegött det va, Åsa. Behöver ni fortfarande hjälp med det med datorn och grejer, Åsa, eller? Kan vi försöka kolla på det också? Hjälp med det. Medan vi väntar på game så kan jag säga då att den ni hör just nu är ju Mattias Nylander. Vi har lite sköna giveaways med honom i framtiden. Och vill ni in och lyssna på hans musik är det bara att gå in på min Twitch-kanal, slänga iväg en follow och klicka på Spotify-ikonen. Så kommer ni till hans Spotify. Och under Dreamhack så har vi även specialerbjudande från RTech. Utkik. Vickan. Oj. Var, eller vad? Det kommer inte upp någonting. Yes, vi hörs också. Ha det super. Tjenare. Typ inte så mycket, spelar, har det gött. Själv då? Låter du lägre än vad du brukar göra? Vi är ledsen. Jag tror det kallas kärlek. Det är typ samma sak. Nej, det är det verkligen inte. Man är ju oftast arg och sen blir man ju oftast ledsen. Nej, jag blir inte arg, jag blir tokförbannad. Okej. Det är en typisk Emily-mening. Vad säger oftast? Jag har den bästa. What the fuck? Tagga någonting nu. Där. Jämt. Slår aldrig fel. Slår aldrig fel! Vadå? Hallå? Vad vill du? Nej, det är fel. Fuck. Jag kan ta bort den här. Redigera den. Redigera. Vad vill du? Det här ska jag vara. Så. Där. Jämt. Varje gång du ringer. Så har man, Are Björn, ja hej. Eller när man ringer henne dir. Eller ja hej. Hon bara, ja. Så kanske jag presentera dig. Kör vi. Acceptera allihopa. Emily. Vad gör du? Emily, är här? De mutar till mick. Telefon. Hon kan ju acceptera. Det kan du sjunger. Ja. Where you move. Ja. Det där börjar bli lite extremt amatör. Vadå extremt amatör? Det är en liten hål på Kadde. Va? Jag har fan en stor bild på Kadde här hemma. Erkänn han är naken. Nej. Hallå Björn, han kan
när man börjar köra. Ja, det gör han. Vad snackar du? Han har i munnen. Ja. Har du ros i munnen? Ja. Cool. Alltså, kan du fan vad du låter? Ja, men anledningen till att jag låter är på grund av att jag vet, men inte det, utan varje gång du går upp i ton så... har ni sett Pernilla Wahlgrens tweet, eller? Nej. Har ni sett Pernilla Wahlgrens tweet, eller? Nej. Kolla, jag delar den på Facebook. Alltså... Alltså Björn, delar inte såna här onödiga grejer. Jag avskyr sånt. Vadå för onödiga grejer? Ja, det finns så mycket folk som delar i massa konstiga grejer som inte förstår sig på vad det är de menar. Men vad är det nu som du inte fattar? Jag sa inte att jag inte fattade det du sa. Jag sa bara att jag gillar inte när folk delar. Men har jag delat någonting du inte har fattat? Nej, sant inte. Nej, det har du inte. Du har inte ens delat den. Eller har du delat det... Vill jag vara vid kong? Nej, det vill jag inte. Vill någon ha vid kong? Jag vet att du hallå, vill ni någon av er ha vid kong? Ja, jag kan ta. Ja. Jag kommer rolla Brand, bara så ni vet det. Vad han heter. Rolla honom. Att ingen säger något och bryr mig inte. Kan du hålla käften nu? Någon som vill ha den här? Är det någon som vill ha den här? Jag har inte den. Men vad i hela? Rynna mig ur dess! Jag vill behålla den här. Jävlar. Vad är det? Vad är han för någonting? Vad är synd med? Vad är det? Nej, han är bara bajs. Bara så ni vet att jag har ingen aning om hur man kör den här. Det här är första gången. Ja, trevligt. Jag köpte honom bara för att jag fick det skinnet. Pizza och tolket. Alltså seriöst.
Då Mr. Strömmen kanske har en önskelåt och vill att Fredrik... Ja, är det någon som har önskelåt? Buller! Jag kan sjunga. Jag lovar, jag mutar honom om det behövs. Jag hör det på en gång. Men oj, nu känner jag verkligen aggro här. Hur kör jag den här kämpen? Ja, du kör honom, inte du spelar honom. Okej, vad ska jag gå med honom? AD. Bara ren AD. Ja, börja till bara med Phantom Dancer. Phantom Dancer kan du börja med. Är det någon som har en önskan? Ja. Phantom Dancer, alltså, men det är ingen AD. Va? Nej. Nej, okej, vad får du av Phantom Dancer då? Attack speed, critical. Ja, det är väl AD. Det är väl AD baserat. Attack speed, movement speed. Wow, 9 knäppar. Bra. De här två. Vet ni vad mina attacker gör då? Ja. Din E så snurrar du framåt, din Q healar dig. Och du healar olika mycket beroende på din röda stack som du har under dig. Och din W gör så att du slår dem som du jagar. Så när den här röda mätaren är full, då healar någon. Du healar dig själv. Då healar du mer. Och för varje, och när mätaren blir högre, så gör du mer damage också med dina auto-attacks. Okej? Okay. Yep. Det är typ, och när du är nära och död trycker du R. Och sen slår du lite och så trycker du Q så överlever oftast. Det är ingen super nice team. Den där mätaren går ner också efter ett tag. Ja, men jag fick ingen mer liv av den. Eller är det Q? Ja, Q. Vad gjorde min W då? När du jagar dem så gör du dem till kycklingar typ där. Och sen så... Tjena Harley, allt bra? Det låter ju så när han lägger den. Och sen så... Jag förklarar ju nummer. Det var ju ingen som blev kyckling. Jo. Var det? Ja. Du jagar dem. Om de tittar mot dig så reducer du deras damage. När de tittar bort så reducer du deras damage och de blir en kyckling. Och då blir de slåa. Efterlivet av hans team inte ut på lova. Den var också ganska rolig. Du har spelat han i 3,5 minut. Ja, men jag tycker han verkar skön. Han är ganska enkel. Ben. Jag är inte på med i gamet. Hon behövde gå... Va? Varför det? Hon spelar ju LOL. You have no right. No right to enter that bathroom. I have the only right. Säger du Kadde? Kaddar? Ja. Alltså det vore guld på Bobby Örebro. Eller större stad än bara en kumla, vet du varför? Nej. Då stänger inte pizzerierna klockan 9. Dessutom har de utkörning och alla har typ online pizza. Det blir det skulle ni fixa pizza det där du vet. Ja, tror det. Har de switchat? Men, ja. Men pizzerian stänger 9.
Klockan är... 8. Ja. 8. Så att vi måste vinna det här snart. Jag kan ju inte ringa 5:09 och bara, ah, tjena, jag tänkte beställa en pizza här. Alltså, var var mitt team någonstans? Teamet var borta. Ja, jag ser det. Jag stänger... Finns det inget... Har alla pizzerier bara uppe till 9 i Kumla eller? Ja. Oh my god, det där räddade mig. Är det så? Jag tror det. Även så mörk. Jag skulle tro det. Det är kul. Jag har aldrig ätit det, jag ska inte göra fan som marknadsföring. Det är med att personalen som tittar bor i Kumla. Ska David sälja sin bil? Tjena David! Nu är det ett alarm som går. Nej. Det är dags att gå upp. Dags att äta. Är det? Jag tror att vi vinner mer på om vi går in i en grupp hörni. Hej Kadde, gillar du Nami? Jag gillar Nami. Hon är nice. Tugger det bara att hon inte är så jäkla consistent längre som support. Alltså hon funkar ju, men hon... Det finns ju bättre numera. Jag kan kolla hur jag dödar de här två. Va? De dog inte! Nej, jag ser det. Uppenbarligen dog de inte. Men du skulle döda dem. Ja. Yeah. Ultia ont från vägar, ja. Vägar. Ja, det är svin. 442. Ja. Yeah. Okej. Okay. Ni får 20 minuter på att vinna. Känner ni vanlig? Nej. Från och med nu alltså. Fitta. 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 Nej men är vi tillbaka? Mm. Det var skit. Du har vunnit en rosa hammock i valfri färg. Jag vill helst ha den i rosa. Så det kan gå. Vart fan ska jag ställa den? Ja, jag sa aldrig hur stor den var. Sost. Det var du som hostar eller? David ska sälja sin bil. Varför ska han sälja sin bil? Ja, han kanske vill ha en ny. Ja, han är sån här, alltså han tar verkligen svinmycket hand om sina bilar. Han typ såhär polerar dem och grejer och... Den där, min ulti räddar mig där ganska ordentligt.
jag att jag är lite uttaget här. Jag sa att kärlek som vår bara finns i filmer, eller hur? Jag vet att allt det där är bara minnen nu. En. Måste ta det här nu, hörni. Ja, men vi, alltså, grejen är, vi kommer ju vinna det här. Ja. Det är liksom ingen snack om saken. Snowball! Jag dog där. Ja. Ja, det hade han. Det är första gången jag spelar den här kämpen. Men ingen hur kämpen? Nej, verkligen inte. För jag har en sång som Katja, går in. Ja. Det är där man spelar. Är ni klara eller? Nej, riktigt. Ah, vad svårt att döda dem. Alltså, det är bara för att jag är grym. Ha! Okej, okay. Jag vill inte att du ska ta till all cred där, men... Okay. Jag har 10-1. Ja, det spelar ingen roll. Jag knockar upp för fan allihopa typ. Jag har dött minst. Ja, men det spelar ingen roll, Kalle. Och jag har säkert gjort mest damage. Och jag har nog säkert healat skitmycket. Okej. Okay. Du kan inte uppfylla alla grejer på en gång, vet du. Hexdrinker, save room today. Är beredd om jag går in med ult. Låt mig få slå på minions.
Håll! Den pilen bara flög förbi. Nu har jag ingen ult i alla fall. Bra jobbat. Jag säger bara fortfarande, det är jag som är grym. Det var jag som skapade allting. Är du Jesus? Du. Sätt och bråka med dem så tar jag dig. EG! Kolla damage. Kolla damage. S minus, det är ju också ett. Ja, minus. 26 core damage. Okej, okay, Wukong, du var också grym. Du gjorde 21 core. Congratulations! Yes. Du gjorde också lika, du gjorde ganska bra. Det är bra. Jätteduktigt. Ja, ibland så kan man. Ja, vi. Nej, A plus fick jag bara. Är det så? Ja, vi får en karaktär. Nu har jag snart en till, då kan jag rerolla så kan jag få en karaktär. Nej, jag ska gå och handla pizza. Söt, ska du vara med ballen? Ja, jag ska också dra till Willis. Himmel, vi kör en till. Nu stänger Willis på 10. Ja, då hinner du inte. Nej. Nej, men alltså Willis ligger en minut där jag bor. Ja, men räkna med att i alla fall en halvtimme till. Ja, precis. Och då är klockan 10 i. Okej, kör ni en game utan mig. Kidoki. Jag ska dra och hamna. Är det? Syns sen. Jag är så jävla sugen med popcorn. Jag är sugen på dig. Jag stannar kvar. Jag är inte nervös. Om jag ger allt jag har. Jag vill vara. Du är för mig. Vi behöver din flit. Du känner inte mindre än mig. Jimmy spelar Seedsong. Jacke verkar inte vara in. Det är game, ja. Men då? Jacke. Lilla förrädaren. Felix kan vara med. Ja, Felix var inne på DC, eller? Ja, Felix kör ju med Oscar och dem. Jag ska springa på toa snabbt.
Tjenare. Halle. Ja, han vill vara med och spela. Jag har sett hur du tittar på henne. Du får nog bjuda in Robins bror också. De spelar inte med varandra. Länge, men allt mellan er verkar blivit sämre. Så jag funnits där och tröstat henne. När du var borta fanns jag där istället. Vad har hon sagt? Men han spelar med en. Hey. Han skriver det i chatten. Om jag bjuder in honom först. Köra. Vi kör. Vi kommer ha en giveaway på Dreamhack, minst en garanterat. Ni vet det. Många tittar har du bara. Jag har inte alls många nu. Jag sa det till er bara, just nu. Det är det, du måste fixa fler följare för giveaways. Det känns lite meningslöst att köra en giveaway på 10 pers. Ja. Alltså det ger typ ingenting. Nej, men det kommer på gymmet kommer det vara typ att någon ser min stream och kommer fram till mig liksom. Och de får en giveaway eller något. Hänger du med? Jag kan inte byta med någon. I see that. I see. Jag är i alla fall glad över att det är 7 dagar kvar. Till. Tills jag ligger under kniven. På söndag där kommer det jobba nytt. Var det på söndag? På söndag kommer det jobba nytt. Är det på måndag du ska köra eller? Yes. Det kommer gå bra. Jag tror. Hoppas ni kan era karaktärer, för jag är era champs, för jag kan inte den här. Jag bara bara mannen. Jag funderar faktiskt på att jag har rökt någonting idag. Då har jag streamat 2 timmar idag i alla fall. Avslutar eller? Ja. Har du avslutat? Nej, nej, nej. Det är fortfarande. Men jag försöker ha 2 timmar i alla fall som minimum. Ja.
idag liksom. Den beror ju på vad jag gör liksom, hur mycket liksom. Jag blir riktigt seg, ska jag känna. Men jag tycker att ni som är inne på Facebook, YouTube eller Twitch kan skriva någonting i chatten. Var lite sociala. Jag ser ju att den här har blivit delad minst en gång. Jag vet inte om jag ser de kommentarerna, om det kommer in något där. Det blir nog sista gamet. Ska se klart en film sen och ska sova. Ska upp tidigt. Jobba. Va? Jag hör inte vad du säger, Li. Jag ska många. Från de fattiga och ge till de rika, de får vad de vill ha men blir ändå besvikna. Våran framtid är arbetslös, man kan nästan tro att de är blind och döv. De som sitter och bestämmer, de som styr och ställer, väntar inte på någon bomb, men jag tror att det smäller snart.
allt hat, av allt prat om en ljusare framtid. Men det är bara pengar det handlar om. Vänd inte din rygg och låtsas som att det handlar om något annat. Det gör mig så förbannad. Det är bara pengar det handlar om. Hela vårat land är en katastrof. Bra jobbat, Ali. Klart att rasa samman om man inte hjälps åt. Vem ska betala för denna stora skada? Ja, det är bara pengar det handlar om. De säger att vi sitter i samma båt. Men det kan inte vara sant. Det kan inte vara så. Hur mycket vi än kämpar, hur mycket vi än ror, blir vi alltid överkörda av storebror. De kör över oss med deras slagskepp. Tror inte att de fattar. De har inget begrepp över vad som sker. Vi har inget, men de vill ha mer. Men det är bara pengar det handlar om. Vänd inte din rygg och låtsas som... Har du kommit typ på att veta vad du ska göra med dina bitar? It's my phone. Vi är 3 pers mot dem här nu alltså. Ja. Gäng väntar. Kom Irelia tillbaka i alla fall. Ingen såg väl att han inte kunde göra ett game.
Hej. Har jobbat. Så går han inte och dör. Nej. Självklart. Jag kan. Jag ska. Shit. Jag vill. Men inte idag. Det är så tungt att gå nu. Ja, jag ser det rakt ut. Kör. En skylt som pekar hemåt. Så jag vet hur. Jag kommer hem. Det är bara jag i livet. Nej, jag kommer. Du tror att jag. Atli. Bra jobbat, Li. Riktigt bra jobbat. Linda, du dog. Jag minns när vi möttes första gången på en förfest någonstans. Du stod och rökte på balkongen.
Nej. För det bluppar oss ibland. Tjena Jyn, vad så allt är gött. Allt lugnt med dig, Jun. Gött att käka eller? Du har hunnit äta också? Nej. Eller jag vet inte. Det kanske du har gjort. Jag är faktiskt jävligt hungrig på pizza jävlar. Ja, jag med. Jag hade pizza idag i sin matlåda. I guldval. Idag var det pizza måndag hörni. Vad som ni vet. Man äter pizza. Vet ni vad det är för dag imorgon? Pizza tisdag. Jajamän. Imorgon är pizza tisdag. Jag vet att det blir pizza till jobbet imorgon, Bobban. Härligt för dig. Mikael, han hann inte lägga ut det. Jag gjorde en sån här dum grej nu. Ja. Jag tog blandad sås. Ja. Var det inte den du blir dålig av? Nej, det är Donkens sås. Donkens vitlök. Och curry. Gå. Vem är fortfarande Ara med det? Jag ser människor som gråter. Jag ser människor som hör vi. De som aldrig kommer åter. Det är aldrig de som styr. Du gav mig anledning att stanna. Vi har förlorat. Så jag stannade kvar. Yes. No. Att vi var gjorda för varandra. Var väl bara något du sa. Har aldrig träffat någon som du. Ja, det var så du sa. Fast det är annorlunda. Man ska ju inte spela det där så att. Nej. Alltså det är som vanligt. Vill du ha mig tillbaka så finns jag alltid kvar. Alltid. Här på andra sidan stan. Här på andra sidan stan. I alla fall på Twitch. Alla som streamar, streamar till kväll, natt. Ja. Inte alla men de flesta gör det. Ja. Annars ska du ju börja på morgonen, det är fortfarande USA-människorna är uppe. Ja. Dessutom är det bra att lägga ut vilka tider man streamar. Ja, men typ som en schemalagt, det har jag sagt. Hur kunde jag lita på dig? Men ni behöver ju inte dö. Har aldrig träffat någon som du. Ja, det var så du sa. Fast det är annorlunda nu. Nej. Så du sa.
sidan stan. Här på andra sidan stan. Men åh! Vad ska du efter detta då, Bobba? Jag ska se en film. Den ska jag kanske se den. Gjorde inte du det förut? Jo. Fattar igen. Vad vill du, vad ska du se film? Mackan. Nej. På vad den heter, men jag ska se klart den filmen. Det tar några minuter kvar. Jag ska se den filmen du snackar om. Vad ska du se? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Det är bara några minuter, alltså typ kanske en 10 minuter kvar på. Den ska jag se den filmen du pratar om. Jag har ändå fått 6 kill, det är ändå okej med en champ jag typ aldrig spelat. Han har gett upp. Vem? Men det var kul att spela. Du kommer inte spela mer idag. Jo, jag spelar kanske lite senare. Vi får se vad klockan blir. Det är 9 nu. Ja, filmen är 2 timmar lång. Pappa. Nej, då. Nej, då blir det nog inte mer spel ikväll. Okay. Men, jag ska spela mer. Ja. Ha det gött. Det samma.